Radioteatern ger En löjlig människas dröm av Fjodor Dostojevskij i dramatisering och regi av Anders Karlberg. I rollerna Christer Henriksson. Ja, jag är en löjlig människa. Nu anses jag dessutom vara tokig. Jag har så stigit i graderna. Men jag bryr mig inte längre. Låt dem hållas. Jag tycker till och med om dem. Och när de skrattar åt mig tycker jag särskilt mycket om dem. Jag vet inte varför. Jag skulle gärna skratta jag också. Inte precis åt mig själv, men för att glädja dem. Om det nu inte vore för att jag tycker synd om dem. De vet ju inte. De känner inte sanningen. Jag gör det. Om de bara visste hur det är att vara den enda som känner sanningen. Men hur skulle de kunna veta det? Förr led jag mycket av att jag verkar löjlig. Nej, inte bara verka. Jag var det. Jag har alltid varit löjlig. Och jag visste det tidigt. Kanske redan när jag föddes. I varje fall från 7 års ålder. Jag gick i skolan, studerade sen vid universitetet. Och ju längre jag kom i mina studier, desto tydligare insåg jag att jag var löjlig. Det syvende och sist var det allt jag fick ut av mina studier. Och detsamma med resten av livet. Alla skrattade åt mig. Men ingen visste. Ingen kunde så mycket som ana sig till att det fanns en människa här på jorden som bättre än någon annan insåg att jag var löjlig. Nämligen jag själv. Men det var mitt eget fel. Jag har alltid varit för stolt för att öppna mig för någon annan. Och det var en stolthet som växte med åren. Och hade jag för någon enda, hade jag så mycket som viskat om min löjlighet, så skulle jag antagligen genast redan samma kväll ha skjutit mig för pannan. Som jag led under mina uppväxtår. Ständigt denna rädsla för att inte längre orka hålla tillbaka utan plötsligt avslöja mig för kamraterna. Ständigt. Nå, med tiden så infann sig ett visst lugn trots att jag för varje år allt bättre lärde känna vilket intryck jag gjorde på min omgivning. Eller kanske tack vare detta. Men samtidigt greps jag av ett svårmod. En känsla av att allt här i världen var meningslöst och likgiltigt. Och plötsligt var det inte bara en känsla utan en övertygelse. Att för mig fanns ingenting längre att leva för. Ingenting fanns överhuvudtaget. Men ens upphörde jag att förarga mig över människor. Jag slutade nästan att lägga märke till dem. De fanns bara inte. Det kunde till exempel hända att jag gick på gatan och stötte ihop med folk utan att märka det. Och det berodde inte på att jag var fördjupad i tankar. Vad hade jag att tänka på? Jag hade fullständigt slutat att tänka. Allt gjorde mig detsamma. Det var då jag lärde känna sanningen. Det var i november förra året. Det var den 3 november. Och sen dess minns jag varje ögonblick av mitt liv. Det var en dyster kväll. Den dystraste man kan tänka sig. Jag var på väg hem. Klockan var strax före 11 och jag minns att jag tänkte att nej, dystrare än så här kan det inte bli. Det hade regnat hela dagen. Och sen plötsligt 11 så upphörde det och det blev rått och fuktigt.
Till och med värre än mens regnet fortfarande vräkte ner. Och ett slags dimma steg upp från allting. Från varje sten på gatan och från varje prång och gränd. Det kom plötsligt för mig att om gasljuset slocknade så skulle det kännas lättare. Lyktorna framkallade ett slags beklämning bara genom att kasta ljus över allt detta. Du, ursäkta. Du har inte en cig, va? En cig. Jag hade inte fått någon middag och sen tidigt på kvällen så hade jag suttit hos en ingenjör och han hade haft två andra vänner på besök. Jag hade suttit tyst hela tiden och tydligen tråkat ut dem. De talade om någonting chockerande och blev plötsligt mycket upprörda. Men i själva verket så gjorde de detsamma. Ja, jag såg det. Det var bara för formens skull som de blev upprörda. Och jag kunde inte låta bli, utan jag sa rent ut till dem: mina herrar, i grund och botten så gör det er detsamma. Och de blev inte förhärjade, utan de skrattade bara åt mig, därför att jag sa det utan tanke på att förebrå dem. De förstod också att det hela var mig likgiltigt, och ja, de fann det lustigt. När jag gick där på gatan och tänkte att gasljuset lika gärna kunde slockna, så råkade jag kasta ett öga upp mot himlen. Den var mörk, men man kunde vagt urskilja trasor av sönderslitna moln och mellan de bottenlösa svarta fläckar. Plötsligt upptäckte jag i en av dessa fläckar en stjärna och började intensivt att betrakta den. Jag gjorde det därför att denna stjärna ingav mig en tanke. Att i natt så skulle jag ta livet av mig. Egentligen hade jag fattat mitt beslut redan för ett par månader sedan. Jag hade till och med trots min fattigdom köpt mig en utmärkt revolver. Den var redan laddad. Frågan var bara när jag skulle sätta min plan i verket. Allt var mig så till en grad likgiltigt att även detta kunde gå på ett ut. Varför just den här stjärnan fick mitt beslut att mogna, det vet jag inte. Det vet jag inte. Du? Har du eld? Var är eld? Jag stod där och såg på himlen. Gatan var tom. Det fanns knappt en människa inom sin håll. Långt borta satt en kusk och hon sov i sin vagn. Och plötsligt kände jag hur någon tog tag i min arm. Jag vände mig om. Det var en liten flicka, ungefär 8 år gammal. Hon hade bara en tunn klänning på sig och en duk om huvudet. Hon var alldeles genomvåt. Men jag kom framförallt ihåg hennes blöta, trasiga skor. Ja, jag minns dem fortfarande. Hon ryckte med armen och sa någonting. Ja, hon grät inte, men skrek liksom stötvis några ord som hon inte kunde uttala tydligt, därför att hon frös som skaka. Hon måste ha blivit skrämd av någonting och skrek gång på gång: mamma, mamma. Jag såg på henne men sa inte ett ord. Mamma, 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 mamma. Och jag fortsatte att gå, men hon sprang bredvid mig och drog mig i armen. Mamma, mamma. Och fastän hon inte kunde få fram vad hon ville ha sagt, så förstod jag att hennes mor låg och dog någonstans, eller att någonting hade hänt om och hon hade rusat ut på gatan för att skaffa hjälp. Men jag följde inte med henne, tvärtom, så var min första tanke att jaga bort henne. Jag sa till henne att försöka få tag på polis. Men då bara knäppte hon ihop sina små händer. Och andfått snyftande så sprang hon hela tiden vid min sida. Och hon ville inte gå från mig.
Och jag stampade med foten och skrek åt henne. Och hon grät och ropade, snälla herr, snälla herr. Och så plötsligt så sprang hon huvudstupa tvärs över gatan. Tydligen så fick hon syn på någon annan och så försökte hon med honom istället. Jag gick upp för trapporna. Jag bodde på 50 våningen. Jag hyrde ett möblerat rum. Mitt rum är torftigt och litet med ett fönster. Jag har en säng, ett bord som det ligger några böcker på. Två stolar och en fåtölj. Gammal och skranglig men bekväm. Och jag satte mig och tände ett ljus. Och började tänka. Du, har du en krona att undvara? Stick. I rummet bredvid, skilt från mitt av en tunn mellanvägg, så fortsatte suporgerna. De var redan på tredje dagen. Där bodde en pensionerad kapten och han hade gäster och de drack brännvin och spelade kort. Och igår natt så hade det varit slagsmål och jag hörde hur två av dem släpade och drog varandra håret. Jag får aldrig någon sömn före gryningen. Jag håller på så ett år nu. Jag sitter i natten i min fåtölj. Nej, jag gör ingenting. Böcker läser jag bara på dagarna. Jag sitter där och tänker inte ens på något särskilt. Ljuset hinner brinna ner. Men ursäkta då! Ursäkta! Jag sätter mig i min fåtölj. Jag är helt lugn. Jag tar fram revolvern. Så lägger jag den på bordet framför mig. Alltså, säger jag. Och svarar lika lugnt. Ja. Jag visste det. Jag var fullständigt övertygad om att i natt så skulle det ske. Men hur länge jag skulle sitta där vid bordet innan jag gjorde det visste jag inte. Och naturligtvis så hade jag skjutit mig om det inte hade varit för den där flickan. För medan jag satt där så dök en fråga upp i mitt huvud. En ganska dum fråga men lika fullt irriterande. Om jag nu hade bestämt mig för att begå självmord så måste det bero på att ingenting betydde någonting för mig längre. Hur kunde jag då plötsligt tycka synd om ett för mig fullständigt okänt barn? Jag satt där vid bordet och ju mer jag tänkte desto mer upprörd blev jag. Du? Ja, du. Hör du? Hör du? Ja, just du. Den ena tanken gav den andra. Om jag var människa och ännu inte noll och intet. Och tills vidare hade jag ju inte förvandlats till noll. Så lever jag och kan uppenbarligen lida, vredgas och känna blygsel över mina handlingar. Måste vara. Men om jag tar livet av mig om exempelvis 2 timmar. Vad hade jag då för anledning att bry mig om blygsel eller något överhuvudtaget här i världen? Jag förvandlas ju till noll, absolut noll. Och kunde inte medvetandet om det faktum att jag snart inte kommer att finnas till och följaktligen ingenting kommer att finnas till, kunde inte den tanken ha det minsta inflytande på min medkänsla för flickan? Eller den blygsel jag kände för min gemenhet? Nej. Och det var naturligtvis därför jag stampade
med foten och skrek vilt åt det stackars barnet. Jag känner varken blygsel, medlidande eller någonting överhuvudtaget för dig, ditt lilla kryp, tvärtom. För om 2 timmar kommer allting att slockna. Ja, ändå. Varför skrek jag? Var det för att det plötsligt stod klart för mig att livet och världen nu liksom bara var till för mig ensam? Om jag skjuter mig så finns världen inte mer. I varje fall inte för mig. Jag bortser då från möjligheten att det kanske i själva verket inte kommer börja finnas någonting för någon när jag är borta. Och att så snart världen slocknar i mitt medvetande så slocknar den som en hägring. Ty kanske är hela denna värld och alla dess människor till sist bara jag ensam och ingen annan. Kinden. Kinden till. Jag minns att medan jag satt där och vred och vände på dessa nya påträngande frågor så såg jag dem ur en annan synvinkel och på ett helt nytt sätt. Jag ska berätta en sak. Ser du inte att jag läser en bok? Skit i då. Jag ska berätta en sak. Ja, det var fåfänga och överflödiga frågor eftersom revolven redan låg framför mig. Och jag med hela min varelse visste att ja, nu skulle jag göra det. Men dessa frågor, de hetsade upp mig och gjorde mig rasande. Det var som att jag inte kunde dö utan att åtminstone preliminärt ha funnit ett svar. Med ett ord, den där flickan räddade mig eftersom de här frågorna gjorde att jag tills vidare avstod från skottet. Hos kaptenen så började under tiden bli tyst. De hade slutat med korten, de gjorde sig i ordning att sova och under tiden så brummade de och gruffade sömnigt med varandra. Och här somnade jag plötsligt, där jag satt i fåtöljen vid bordet. Något som aldrig hade hänt mig tidigare. Jag somnade utan att märka det. Om någon slår dig, den andra kinden till. Drömmen, det är som bekant något mycket egendomligt. Vissa saker framstår med skrämmande klarhet, medan man utan att blinka hoppar över andra saker, till exempel tid och rum. Tack, jag är inte intresserad. Jag ska nu berätta om min dröm. Ja, jag drömde då denna dröm, min dröm av den 3 november. Man retar mig nu för att detta bara var en dröm och ingenting annat. Men gör inte detsamma om det var en dröm eller inte. När denna dröm förkunnade sanningen för mig. Ty om man en gång lärt känna sanningen och skådat den, så vet man att detta är sanningen. Och att det inte finns och inte heller kan finnas någon annan, man må drömma eller vara vaken. Ja, om det så var en dröm, bara en dröm och ingenting annat. Men sen, detta liv som ni lovprisar, så det ville jag släcka ut för egen hand. Men min dröm, den förkunnade mig ett nytt,
pånytt fött och härligt liv. Vänta där, Anna. Där är man sträng. Så. Lyssna nu. Jag nämnde att jag somnade omärkligt. Nu drömde jag att jag tog revolven och riktade den mot mitt hjärta och inte mot huvudet. Fastän jag tidigare hade bestämt att jag absolut skulle skjuta mig genom huvudet, närmare bestämt genom högra tinningen. Plötsligt börjar allting röra sig och gunga. Ljuset, bordet, väggen. Och jag skyndade mig att trycka av. Det händer i drömmen att man faller eller att någon sticker en kniv igen, men man känner ingen smärta. Så var också min dröm. Jag kände ingen smärta. Men det var som om skottet kom allting inom mig att vackla till och plötsligt slockna. Och det blev fruktansvärt mörkt omkring mig. Det var som om jag plötsligt blivit blind och stum och låg där på någonting hårt, utsträckt, raklång, utan att se någonting. Och utan att kunna göra den minsta rörelse. Runt mig sprang man och skrek. Kaptenens basröst och värdinnans pipande. Och så plötsligt ett avbrott igen. Och så bar man mig redan till graven. Och jag känner nu hur kistan gungar. Och nu slår det mig för första gången. Att jag är död. Alldeles död. Jag vet det och tvivlar inte. Jag kan inte se och röra mig. Och ändå så kan jag känna och tänka. Och nu gräver man ner mig i jorden. Alla går sin väg. Och jag är ensam. Fullkomligt ensam. Jag rör mig inte. När jag tidigare sökte föreställa mig min begravning så tänkte jag mig att det var kallt och fuktigt. Så kände jag också nu att jag frös. Men framförallt så frös jag om tårna. Men någonting annat kände jag inte. Jag låg där och konstigt nog så väntade jag inte på något. Jag vet inte hur lång tid som förflöt, en timme eller några dagar eller många dagar. Men plötsligt så föll på mitt vänstra ögonlock en vattendroppe som sipprat genom kistans lock. Efter den följde någon minut senare ännu en. Därpå med ytterligare en minuts mellanrum, en tredje och så vidare. Hela tiden med en minuts mellanrum. En djup harm steg med ens upp i mitt hjärta. Och jag kände en intensiv fysisk smärta genomborrade. Det är mitt sår, tänkte jag. Det är skottet. Kulan sitter där. Och dropparna bara föll. En för varje minut. Och rakt på mitt ögonlock. Mitt hjärta värkte mer och mer. För varje droppe som föll. Minut för minut, minut för minut. Minut för... Nej! Fan! Jag har inte gjort något! Inte skit! Och plötsligt så upphörde dropparna att falla. Och min grav öppnades. Det vill säga, jag vet inte om den blev öppnad och uppgrävd. Men en mörk och okänd varelse tog mig och med ens befann vi oss ute i rymden. Jag såg plötsligt. Det var mörk natt. Aldrig, aldrig hade det funnits ett sånt mörker. Vi färdades i rymden, redan långt från jorden.
Och jag frågade inte vem som bar. Jag frågade inte om någonting. Jag väntade och kände ett slags stolthet. Jag var inte rädd. Och jag blev utom mig av förtjusning vid tanken på att jag inte var rädd. Jag minns inte hur länge vi färdades, så jag hade ingen uppfattning om det. Allt skedde som du brukar ske i drömmen när man hoppar över tid och rum. Jag minns att jag plötsligt i mörkret fick se en stjärna. Är det Sirius? Frågade jag. Nej. Det är samma stjärna som du såg mellan morgonen när du var på väg hem. Alltså, tänkte jag när jag hörde varelsens röst. Alltså finns det ett liv också på andra sidan graven. Du vet, sa jag, att jag fruktar dig. Och du föraktar mig för det. Nej, jag fick inget svar. Varelsen teg, men jag kände att den inte föraktade mig och skrattade åt mig och inte heller ömkade mig. Jag kände att vår färd hade ett mål, okänt och hemlighetsfullt. Ett mål som berörde endast mig. Om någon slår dig ska du vända andra kinden till. Vi färdades i mörka och okända rymder. Jag hade för länge sedan upphört att se för ögat välkända stjärnbilder. Jag väntade något, jag vet inte vad. Och plötsligt så får jag syn på vår sol. Jag visste att det inte kunde vara vår sol som fött vår jord. Men jag kände av någon anledning med hela min varelse att det var en precis likadan sol som vår. En upprepning av den, en dubbelgångare till den. En ljuv känsla fylld av aning och förväntan tonade hänfört i min själ. En kraft besläktad med den som fött mig återklingade i mitt hjärta och födde mig på nytt. Men om detta är solen, om det är en precis likadan sol som vår, utbrast jag. Vad är då vår jord? Där. Och min följeslagare visade mig på en stjärna som lyste i mörkret med smaragdens glans. Där är den. Men om det är jorden, är det då en likadan jord som vår? Mm. Precis likadan. Olycklig, fattig som vår. Mm. Men i stånd att väcka samma plågsamma kärlek även hos dess mest otacksamma barn. Så ropade jag och skälvde av en obetvinglig hänförd kärlek till den jord som jag hade lämnat. Du ska få se. Du? Va? Ja, just du. Planeten närmade sig. Snabbt växte den för min blick. Jag kunde redan urskilja oceanen, Europas konturer. Och plötsligt steg ett slags undlig stor och helig svartsjuka upp i mitt hjärta. Hur kunde en sån upprepning inträffa och varför? Jag älskar, jag kan bara älska den jord som jag har lämnat. Bestängt med mitt blod när jag, otacksamme med ett skott i hjärtat, släckte mitt liv. Finns det lidande också på denna nya jord? På vår jord kan vi bara älska med smärta. Vi känner ingen annan kärlek. Hur ser kärleken ut på denna nya jord? Hur lever man där? Hur? Du är färdig med. Men min följeslagare hade redan lämnat mig. Utan att ha märkt hur det gick till stod jag plötsligt på den andra jorden i det skarpa ljuset från en solig, ljuvlig, paradisisk dag. Det kunde ha varit på en av dessa öar som på vår jord utgör den grekiska arkipelagen. Ett vänligt smaragdgrönt hav slog stilla mot stränderna och smekte dem med en iögonfallande, uppenbar, nästan medveten kärlek. Höga, vackra träd stod i sin blomningshela prakt och dess oräkneliga blad
Jag är övertygad därom. Hälsade mig med sitt stilla, vänliga sus och liksom viskade ord av kärlek. Gräset lyste av klara, aromatiska blommor. Fåglar flög förbi i flockar och satte sig utan minsta rädsla på mina axlar och händer och strök mig glatt med sina små, darrande vingar. Halleluja, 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 vår Gud. Och snart kom också människorna som bebodde denna jord. De kom fram till mig, de omringade mig, kysste mig. Barn av sol, barn av sin sol. Så vackra de var. Aldrig har jag på vår jord sett så vackra människor. Ja, kanske brott hos våra barn. Deras ögon lyste med klar glans. Deras ansikten talade om klokhet och ett till harmoniskt, lugn, upphöjt medvetande, men också om glädje. Och i deras röster klingade en barnslig munterhet. Genast, så snart jag såg deras ansikten, så förstod jag allt. Allt. Detta var jorden ännu inte förstörd av något syndafall. Här levde syndfria människor i samma paradis som våra anfäder. Glatt skrattande flockades dessa människor kring mig och smekte mig. De frågade mig inte om någonting. Det verkade som om de redan visste allt. Och så fort som möjligt ville förjaga lidandet från mitt ansikte. Nej, det kan jag inte. Skit då. Jag vill säga det här en gång till. Må så vara att det bara var en dröm. Men den kärlek som jag mötte hos dessa människor gjorde ett outplånligt intryck. Och jag känner än idag hur den strömmar som en våg emot mig där bortifrån. Jag såg dem med egna ögon och lärde känna dem. Jag älskade dem. Och jag led för dem sedan. Det var mycket hos dem som jag till en början hade svårt att förstå. Som modern framstegsman och petersburgare så förföljde mig exempelvis egendomligt att de trots sina omfattande kunskaper inte hade någon vetenskap. Men jag förstod snart att deras vetande fick sin näring från andra inspirationskällor än de vi har på jorden. Och att deras mål och syften också var helt andra. De önskade ingenting. De var fyllda av ro. De strävade inte efter att lära känna livet som vi. Deras liv var redan helt och fullt. Men deras kunskap var djupare och mer omfattande än vår vetenskap. Medan vår vetenskap söker förklara vad livet är för att kunna lära andra leva, så visste de utan någon vetenskap alls hur de skulle leva. Och jag förstod det. Men jag kunde inte förstå hur de visste det. Akta er för de falska profeterna som kommer till er förklädda till får, men i sitt inre är rovlyssna vargar. De visade mig sina träd och talade om dem som om de talade om besläktade varelser. Och det jag säger nu kan förefalla märkligt, men jag återger bara vad jag hört med mina egna öron. De talade också med träden. De hade funnit deras språk och jag är övertygad om att träden förstod dem. Så såg de på hela naturen och framförallt på djuren som levde fredligt med dem och inte anföll dem utan älskade dem och blev älskade tillbaka. Nej, jag kunde aldrig lära mig förstå dessa människor, men de älskade mig ändå. Och jag och min sida visste att de aldrig heller någonsin skulle förstå mig. Och därför talar jag nästan aldrig med dem om vår jord. Ibland så frågar jag mig förundrad, hur kunde de undgå att någon gång såra en sån människa som jag? Hur kom det sig att de aldrig hos mig väckte en känsla av svartsjuka eller avund? Många gånger så frågar jag mig hur jag, en skrytsam och lögnaktig person, kunde låta bli att berätta för dem om allt mitt vetande. Om allt detta som de
naturligtvis inte kunde ha en aning om. Aj, fan. Nu, det andra kinden också. Tack ska du ha. De var häftiga och glada som barn. De promenerade omkring i sina vackra skogar. De sjöng sina ljuva sånger. De åt sin lätta föda, sina trädsfrukter, sina skogars honung och drack sina älskade djurs mjölk. För sin föda och sina kläder så behövde de arbeta endast föga. De älskade med varandra, satte barn till världen, men aldrig märkte jag hos dem utbrott av denna djuriska vellust som finns hos nästan alla människor på vår jord. Den som utgör källan till nästan all vår mänsklighets synder. De gladde sig åt de barn de fick som åt nya deltagare i deras lyxalighet. Det fanns ingen osämja mellan dem och ingen svartsjuka och de förstod inte ens vad detta betydde. Deras barn var allas barn eftersom alla utgjorde en enda familj. Det fanns nästan inga sjukdomar hos dem trots att döden existerade. Deras åldringar gick stilla bort. Det var som om de somnade i kretsen av dem som tog farväl av dem. De välsignade dem, log mot dem och fick samma ljusa leende i utbyte. När jag en gång frågade dem om det eviga livet så de förstod mig inte. Själv förstod jag så småningom att de var så övertygade om det att det inte var någon fråga för dem. De hade inga tempel och de levde i ett slags daglig levande och oavbruten gemenskap med allt och alla. Om kvällarna när de gick till vila så tyckte de om att sammanställa harmoniska och väljudande sånger. I dem gav de uttryck åt alla de känslor som den bortgående dagen ingett dem. De prisade den och tog farväl av den. De prisade naturen, jorden, havet och skogarna. De tyckte om att dikta visor om varandra och berömde varandra som barn. Det var mycket enkla visor, men de kom direkt från hjärtat och de gick direkt till hjärtat. Och inte bara visorna. Det var som om de levde sitt liv bara för att glädja sig åt varandra. Det var ett slags allas förälskelse i alla. På deras frukt ska ni känna igenom. Jag berättade för dem att jag redan sedan länge hade anat allt detta. Att all denna glädje och härlighet hade givit sig till känna redan på vår jord som en sugande längtan. Ibland stegrad till outhärdlig sorg. Att jag ofta på vår jord inte kunnat betrakta den nedgående solen utan tårar. Att mitt hat till människorna på vår jord alltid varit fyllt av svårmod. Varför kan jag inte låta bli att förlåta dem? Också min kärlek till dem är fylld av svårmod. Varför kan jag inte älska dem utan att hata dem? De lyssnade på mig, men jag förstod att de inte ens kunde föreställa sig vad jag talade om. Men när de såg på mig med sin vänliga, kärleksfulla blick, när jag kände att mitt hjärta i deras närvaro blev lika oskyldigt och rent som deras hjärtan, då beklagar jag inte att jag inte förstod dem. Han har öppnat varje ord så att jag kan komma in genom rummet. Ja, nu skrattar alla åt mig. Och försäkra mig att inte ens i drömmen kan man se sådana detaljer som jag här har återgivit. Att jag i min dröm bara erfarit och upplevt en känsla i yrsel framskapad av ett hjärta och att detaljerna har jag hittat på efteråt sedan jag vaknat. Och när jag instämmer och håller med om att det i själva verket kanske har gått till på det sättet. Herregud, som de skrattade mig rakt upp i ansiktet. Ja, naturligtvis så var det så att blotta upplevelsen av drömmen hade besegrat mig. Dessa förtrollande bilder, så sköna och äkta, så fyllda av ro och harmoni,
Hur skulle jag kunna återge dem med våra svaga ord? Jag försökte så gott jag kunde, men undan för undan så måste de ha svikit mig. Följaktligen så blev jag faktiskt tvingad att senare finna på detaljer, och naturligtvis så blev de då förvanskade, som man lätt kan förstå om man betänker min lidelsefulla önskan att så fort som möjligt på något sätt återge dem. Å andra sidan, varför skulle jag inte tro att allt detta verkligen har hänt? Att det har hänt, och kanske rent av 1000 gånger ljusare och vackrare än jag berättade nu. Ja, men låt vara att det var en dröm, men ändå. Något verkligt fanns i den. Ser ni, nu ska jag berätta en hemlighet. Kanske allt detta inte alls var någon dröm. Hur skulle jag kunna drömma något sånt? Jag av alla människor. Var det möjligt att mitt lilla hjärta och mitt nyckfulla, obetydliga förstånd kunde höja sig till en sån uppenbarelse av sanningen? Ja, döm själva. Hittills har jag dolt det, men nu ska jag säga ut också denna sanning. Sanningen var den att jag fördärvade dem alla. Det var jag som orsakade deras syndafall. Som en smittobärande trekin, som en pestbasil. I stånd att smitta ner hela riken, så smittade jag ner hela denna lyckliga och före min ankomst syndfria jord. Plockar man kanske druvor på törnen eller fikon på tislar? Så bär varje gott träd bra frukt, men ett uselt träd bär dålig frukt. De lärde sig ljuga. De lärde sig älska lögnen och förstå det sköna i lögnen. Det började så oskyldigt, mest som ett skämt, som ett koketteri. Men detta lögnens frö slog rot i deras hjärtan, och de tyckte om det. Sen föddes snabbt vellusten. Vellusten födde avund. Avunden grymhet. Och sen? Jag minns inte. Tänk efter. Jag vet inte. Första gången det flöt blod. De blev förvånade och förskräckta. Och de gick ifrån varann. Isolerade sig mot varann. Plötsligt hörde man förebråelser och klander. De lärde känna blygsel, och blygseln frambrakte dygden. Det uppstod begrepp som heder och ära, och varje grupp höjde sin fana. De började plåga djuren, och djuren gick ifrån dem in i skogarna och blev deras fiender. Ett gott träd kan inte bära dålig frukt! Inte heller kan ett uselt träd bära bra frukt! Nu började kampen för ditt och mitt. De började tala olika språk. De lärde känna sorg och älskade sorgen. De längtade efter lidandet och sa att sanningen blott kan uppnås genom lidandet. Så föddes vetenskapen hos dem. När de blev onda så började de tala om broderskap och humanitet. När de blev förbrytare så uppfann de rättvisan och skrev lagar för att bevara den. Och för att hävda lagen så byggde de fängelser. Snart hade de glömt allt det de hade gått miste om.
och vill inte ens tro att de en gång varit oskyldiga och lyckliga. Tvärtom, de skrattar åt sådana påminnelser och kallar dem för en dröm. De kunde inte ens föreställa sig den i form och bild. Men konstigt nog, trots att de hade förlorat sin forna lycka och kallade den en dröm, så längtade de så till en grad efter oskulden och lyckan att de som barn gav efter för sin längtan. De dyrkade den, byggde tempel och började tillbe den samtidigt som de aldrig för ett ögonblick trodde att målet för den skulle kunna uppnås. Ändå så dyrkade de och tillbad denna sin längtan under tårar och pina. Men om någon plötsligt hade visat dem hur de en gång levat och frågat dem om de ville återvända, då hade de svarat nej. Låt vara att vi är lögnaktiga, elaka och orättvisa, hade de sagt. Men vi vet det och gråter över det och plågar oss för den sakens skull. Och vi har vetenskapen. Och med hjälp av den så ska vi på nytt finna sanningen. Så sa de. Och efter sådana ord så älskade var och en sig själv mer än andra. Och de kunde inte göra annat. Var och en blev så svartsjukt upptagen av sin egen personlighet att han av alla krafter sökte undertrycka och nedvärdera de andras. Och detta ansåg de vara livets mening. Varje träd som inte bär bra frukt huggs ner och kastas på elden! Slaveri uppstod, till och med frivilligt slaveri. De svagare underordnade sig gärna de starkare, bara de fick hjälp med att tyrannisera de som var ännu svagare än de själva. Rättfärdiga män framträdde och gick till dessa människor med tårar i ögonen och talade med dem om sans och måtta, om stolthet och fördragsamhet. Man skrattade åt dem och kastade sten på dem. Blod utgöts på templens trösklar. Och deras frukt ska ni alltså känna igen dem! Å andra sidan fanns sådana som framträdde med tankar om hur man åter skulle kunna förena alla så att var och en, utan att upphöra att älska sig själv, samtidigt inte skulle stå vägen för någon annan så att alla skulle kunna leva i ett enigt samhälle. Formliga krig utbröt för denna idéskull. Alla de kämpande trodde fullt och fast på att visheten slutligen skulle tvinga människorna att samlas i ett harmoniskt och förnuftigt samhälle. Men alla var inte lika visa. Och för att påskynda sakens genomförande så sökte de mer visa utrota de mindre visa. Blod och elände, kort sagt, lidande. Till sist präglades livet så till en grad av lidandet att detta förkunnades vara den enda sanningen. Blott i lidandet fanns en mening och en skönhet. De besjöng lidandet i sina sånger. Jag gick bland dem, vred mina händer och grät över dem. Men jag älskade dem kanske ännu mer än förut. Då lidandet ännu inte hade präglat deras ansikten och då de var oskyldiga. På deras frukt ska ni känna igen dem. Jag älskade den jord som de hade besulat ännu mer ändå den var ett paradis. Och det bara för att sorgen hade kommit hit. Och jag har alltid älskat sorg och bedrövelse. Och för deras skull grät jag och beklagade dem. Jag sträckte mina händer mot dem. Och förtvivlad anklagade jag, förbannade och föraktade mig själv. Nu kommer du med här lite diskret, va? Så går vi mot dörren. Jag tror ändå inte att du hade tänkt köpa någonting. Jag sa dem att allt detta hade jag ensam åstadkommit.
att det var jag som hade fört last, sedefördärv och lögn till dem. Jag bönföll dem att de skulle korsfästa mig, men de bara skrattade åt mig och började till sist betrakta mig som sinnesrubbad. Och när jag sa att jag kunde lära dem hur man spikar ihop ett kors, då blev de arga och sa att om jag inte teg så skulle de skicka mig till psykakuten på Danderyd. Då blev jag så ledsen att jag kände hur mitt hjärta brast. Och då vaknade jag. Det var redan morgon, det vill säga det hade ännu inte ljusnat, men klockan var ungefär 6. Jag vaknade i samma fåtölj. Mitt ljus hade brunnit ner. Hos kaptenen sov alla, och runt omkring härskade en för vårt hus sällsynt tystnad. Det första jag gjorde var att rusa upp med den största förvåning. Aldrig hade något liknande hänt mig, inte en enda detalj stämde överens. Aldrig hade det exempelvis hänt att jag somnat i min fåtölj. Men jag stod där och långsamt återvann mina sinnens fulla bruk, så blänkte plötsligt min revolver till framför mig. Färdig. Laddad. Men jag sköt den ögonblickligen ifrån mig. Nu ville jag liv. Och återliv. En gränslös hänförelse lyfte hela min varelse. Ja, liv. Liv och förkunnelse. Jag ska gå ut och förkunna. Jag vill förkunna. Och vad? Sanningen. För jag har sett den. Sett den med egna ögon. Sett den i hela dess härlighet. Och dessutom, jag älskar alla som skrattar åt mig. Jag älskar dem mer än alla andra. Varför vet jag inte och kan inte förklara det, men låt det vara så. Ja, man säger att jag tar fel. Att jag går fel väg. Det är sant. Jag har gjort mina misstag och jag kommer säkert att göra fler. Men sanningen, den kan ni aldrig ta ifrån mig. Jag ska söka efter det rätta sättet att förkunna. Alltså, vi vilka ord och gärningar. För det är något mycket svårt detta att förkunna. Jag ser ju allt så klart som dagen. Men hur ska jag förkunna det jag ser? Jag vet att människorna kan vara vackra och lyckliga utan att förlora förmågan att leva här på jorden. Jag vill inte och kan inte tro att det onda är människornas normala tillstånd. Och även om de skrattar åt min tro, hur ska jag kunna låta bli att tro? Jag har ju sett sanningen med mina egna ögon. Jag kommer naturligtvis att vika av från den rätta veken, säkert mer än en gång. Och jag kommer kanske rent av att tala med främmande ord. Men inte i längden. Den levande bilden av vad jag såg kommer alltid att stanna hos mig och kommer alltid att leda och styra mina steg. Nej, jag är full av mod. Jag känner mig ung. Jag ska ut och förkunna. Må det så bli i 1000 år. Vet ni, till en början så försökte jag dölja det faktum att det var jag som hade fördärvat dem. Men det var ett misstag. Ett stort misstag.
Men sanningen viskade till mig att jag ljög och höll sin hand över mig och ledde mig på rätt väg. Hur paradiset ska ordnas, det vet jag inte, men... Jo, jag vet, men jag kan inte återge det med ord. Efter min dröm så förlorar jag på något sätt orden. I varje fall de viktiga orden, de nödvändigaste. Men det gör detsamma. Jag ska gå ut och tala. Tala alltid, oavbrutet. Därför att jag i alla fall har sett med mina egna ögon. Även om jag inte kan uttrycka vad det jag sett. Men det är det de inte förstår. Du har drömt, säger de. Det är febersyner. Hallucinationer. Visst. Och så sätter de näsan i vädret. En dröm. Det var en dröm. Inte hela vårt liv en dröm. Det är ju så enkelt. Om du bara lär dig att älska din nästa som dig själv. Det är det viktiga. Det är allt. Något annat behövs inte. Resten ordnar sig av sig självt. Om bara alla ville skulle allting förändras på ett ögonblick. Den lilla flickan har jag sökt upp. Och nu går jag. Nu går jag. Skottlossning utanför NK Hamngatan. Hemlös man, cirka 50, död. Radioteatern gav En löjlig människas dröm av Fjodor Dostojevskij i översättning av Nils Åke Nilsson. Ni hörde Christer Henriksson och i övriga roller Linn Kanter, Jan Jönsson, Elisabeth Lagerstedt, Karin Wiberg Henriksson, Henrietta Hultén och Ludvig Josefsson. Teknik Leif Bjärnling. Dramatisering och regi Anders Karlberg. Anders Karlberg. En löjlig människas dröm, det är en novell som handlar om en människa som alla tycker är löjlig. Hans triumf är att han vet en sak som ingen annan vet. Nämligen att den som tycker han är allra löjligast är han själv. Den här löjligheten, den beskrivs aldrig. Man får aldrig klart för sig vad den egentligen består i. Och egentligen är det likgiltigt, därför att det handlar om är alltså ett utanförskap som vi kan känna igen från många av Dostojevskijs figurer. Den här känslan av utanförskap tilltar hos den här mannen och han planerar att ta sitt liv. Han införskaffar en revolver och det är bara en tidsfråga när han ska sätta det här i verket. En kväll har han bestämt sig och han sitter där på sitt enkla hyresrum, en vindskupa, med revolvern framför sig på bordet. Och han tänker, och rätt vad det är så somnar han.
Och då drömmer han en dröm som han sen berättar. Och det är själva novellen. Han drömmer att han förs till en främmande planet som han förstår är en tvillingstjärna till jorden. Och han hamnar där i en helt annan tid. Och det här är i tiden i paradiset han hamnar, före syndafallet. Och det han sen drömmer, det är om hur de här människorna lever i sin paradisiska tillvaro och hur han för in syndafallet. Han är den som gör det. Och han berättar då om de konsekvenser det här får, alltså hur människorna uppfinner religionerna, politiska partier, hur de blir tvungna att bestämma vad som är rättvisa och inte. Och sen hamnar man i nutid, alltså i Petersburg, i Dostojevskis tid till sist. Och den här mannen bestämmer sig för att han är ju den enda som känner sanningen. Och nu ska han gå ut och förkunna den. Att det är godheten vi saknar. Som regissör kan man ha två olika uppdrag. Det ena är när man själv väljer pjäsen och en teater säger ja till det. Då vet man hur man vill göra det förhoppningsvis. Ett annat uppdrag, det är det man tilldelas. Och så var det i det här fallet att Magnus kom med en tummad pocketbok från 60-talet med noveller. Och där det här var den som han ville att jag skulle läsa. Jag blev på en gång väldigt fascinerad av den. Men tänkte, hur ska man göra det här? Ska det inte stanna inom bokpärmarna? Jag tänkte på Christer Henriksson som jag har arbetat med vid andra tillfällen och skickade den till honom. Han och jag träffades och han läste den. Vi satt hemma hos honom och han läste den på olika sätt. Och jag tyckte aldrig att vi riktigt kom fram till någonting. Man kan ju tänka olika riktningar. Där ska man gestalta det här på något vis? Till exempel hans vandring där genom Petersburgs regn, våta gator innan han bestämmer sig för självmord. Ska man beskriva det här, den här vidriga vindskupan där han är omgiven av arbetslösa officerare som sitter och super hela nätterna? Och framförallt den här löjligheten, skulle man ha försökt gestalta den? Och på vilket sätt då? Skulle han ha läspat? Skulle han ha stammat? Skulle han ha någon slags tics? Jag vet inte vad. Men medan jag grubblade över det här så läste jag en artikel i Dagens Nyheter som handlade om en fransk analytiker och antropolog som hette Patrick de Clercq. Han hade levt i 15 år med hemlösa i Paris, klochardena. Och han presenterade här alltså väldigt kontroversiella åsikter egentligen, att det här många gånger är ett självvalt utanförskap. Och att under de 15 år som han levde med de här så hade han inte varit med om att någon hade rehabiliterats. Och han ifrågasätter det här utslagningsbegreppet. Att vad är utslagen i förhållande till? Som att vårt samhälle, vårt sätt att leva skulle vara så överlägset. Och jag kände då igen den här beskrivningen. Skulle ha kunnat gälla mannen i en löjlig människas dröm. Och började då, innan vi hade spelat in någonting av själva Dostojevskij-texten, med att tekniken Leif Bjärnling och jag gick ut i tunnelbanestationen. Vi åkte mycket tunnelbana. Vi gick till Slussen, till Gula gången. Vi var på Sergelplattan och överallt och spelade in ljudeffekter, alltså bakgrunder. Och ibland också röster, inte minst musik. Ni har ju alla hört de här som sitter och spelar mer eller mindre falskt här och var. Och sen skrev jag korta repliker. Ofta bara en halv rad, en rad. Som jag tänker mig att en uteliggare skulle kunna ta. Som var motsatsen helt enkelt till den här Dostojevskij-figuren i sitt sätt att leva. Dostojevskij-figuren lever mycket asketiskt, han är mycket lågmäld. Han sitter där och trycker på sin vindskammare.
Medan den här utesovaren är då motsatsen. Han är fruktansvärt stökig, utlevande, ständigt berusande, rapande och halsande flaskor och förelämpande människor. Och sen genom de här korta replikerna så vill jag alltså teckna en bild då, väldigt skissartad, av den här utesovaren. Och sen klippte vi in detta i Dostojevskij-texten som Christer Henriksson läste. Och Christer Henriksson gör också förstås den här utesovaren. Min mening med det här var ju förstås inte att jag misstror Dostojevskijs text, att man, eller att man skulle få någon slags auktoritet i det, i den. Det behöver den sannerligen inte. Utan det är att hitta en kontrapunkt, en slags gestaltning av den här monologtexten. Och ge en rytm mot berättelsen. Ja, så berättade Anders Carlberg om sitt arbete med En löjlig människas dröm